Jag fryser och hela jag skakar. Jag vet knappt vad jag är, men jag måste bara ännu längre bort. Bort från alla och allt. Hellre ensam med ångesten än att kämpa för att låtsas uppehålla något. Jag är inte värd mer än att slungas i bitar och kastas till hundarna. Ångesten börjar slita i mig och jag känner hur jag förtjänar det. Jag vet inte vad jag är. Inte vad jag har varit eller vad jag har gjort. Jag har varit ute och tränat. Jag tror att jag varit i en backe, men jag minns inte. En bil saktar in bakom mig och jag vet att jag är på väg att bli hämtad. Arg, frustrerad, ledsen, uppgiven, kall och rädd. Lugnar bilen som närmar sig mig något. Räddad från ångesten, men svag och vek. Skäms. Thank you.